God morgon allihopa och välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. En god morgon video. Jag är jättetrött just nu. Och jag täcker. Jag har täckt på mig just nu. Jag har ingen tröja under just nu. Oj, ni ser min mage. Okej. Ni kan nog det om ni har sovit gott. Jag har gjort det. Jag är jättetrött. Ja. Nej, då är det torsdag. Och det är kallt inne också. Det är bara för det är vinter snart ute. Och idag är den 7 november. 7 november. Vecka 45. 2019. Ja. Och ni kan inte kommentera om ni har sett gott. Jag har gjort det. Jag har sovit gott. Ja, men jag är trött är jag. Ja, men då ses vi senare idag på kanalen. Gilla, kommentera på det. Se på ringklockan dela. Så missar ni alla nästa video. Ha det bra, så ses vi idag. Tack för mig. Hejdå.